Hej och välkomna till Speedstudion. I dagens match möter Hagfors IF Ungdom Skärby IBK i hopp om att hålla sig kvar i division 1. Detta är andra kvalmatchen utav tre. Första perioden handlade det mycket om att för båda lagen känna av varandras spel eftersom lagen kommer från två olika divisioner. Efter 0-2-37 lyckas Hagfors ta ledningen med 1-0 genom Alexandra Larsson utan assist. Efter 0.55 gör Hagfors ännu ett mål genom Ida Brokvist assisterad av Johanna Karlsson. Hagfors är starka i försvaret, men efter 0.6.55 lyckas Skärby kvittera till 2-1. Någon 9.55 på Skärby utvisning på grund av otillåten trängning. Redan 18 sekunder efter utvisningen lyckas Hagfors utöka ledningen till 3-1 genom Alexandra Larsson assisterad av Matilda Jansson. Det går snabbt i innebandy. Redan 25 sekunder efter gör Hagfors ännu ett mål genom Ida Brokvist assisterad av Johanna Karlsson. Till kvitterar Skärby till 4-2. Första perioden slutar 4-2 till Hagfors. In i andra perioden har Skärby taggat till, vilket gör det svårt för Hagfors att vara lika starka i försvaret. Bra tjejer! Bra!
Jag lugnar ner. Det går tillbaka. Ja, 05.44 får Hofors-spelaren Elida Moss utvisning för otillåten trängning. 07.33 kvitterar Skärby till 4-3. Och bara 33 sekunder efter jämnar det ut matchen till 4-4. Lyckas Hagfors trycka in ett mål och ta ledningen med 5-4 genom Alexandra Larsson, assisterad av Elina Axelsson. Mm. 15-11 jämnar Skärby ut matchen igen och perioden slutar 5-5. Inför sista perioden kommer ett taggat Hagforsgäng ut i vetskapen om att det krävs en vinst för att maximera chanserna att stanna kvar i division 1. Bra! 05.32 kvitterar Hagfors 6-5 genom Mymelin assisterad av Emily B. .07.59 får Hagfors-spelaren Jennifer Karlsson utvisning på grund av otillåten trängning. .10.15 utökar Hagfors-ledningen till 7-5 genom Matilda Jansson assisterad av Elina Axelsson. 3 minuter senare ökar Hagfors ytterligare ledningen med 8-5 genom Hanna Hillensjö assisterad av Emma Lindström. 8-5 avslutas till Hagfors. Här står vi med kaptenen Mymelin och målvakten Moa Andersson Nord. Vart fick ni energin ifrån? Oj, nej men vi var peppade och vi behövde vinna så att det var den där vi fick energi tror jag. Hur mycket betyder denna vinst för er? Den betyder jävligt mycket eftersom som det ser ut så är det först ettan och tvåan som håller sig kvar. Och vi är 4 lag och vi har förlorat första kvalmatchen förra helgen. Hur tänker ni inför nästa match? Det är bara att köra på. Vi måste vinna för att komma tvåa i serien. Så det är bara att köra på. Behöll den energin jag hade då. Mm. Verkligen. Lycka till på nästa match.